Jag heter Helene Arvidsson och mina föreläsningar berör ämnen som ledarskap, hur vi får en bättre intern kommunikation, hur vi får bättre möten, att leda på distans, hur får vi det här hybrida arbetssättet att fungera i praktiken. Mina föreläsningar passar för chefs- och ledningsgrupper, personaldagar och chefsdagar. Jag har 20 års erfarenhet som chef och ledare, så de ämnen jag föreläser om har jag väldigt mycket praktisk erfarenhet utav, och jag har uppnått goda resultat, och det är oftast det jag kan dela med mig utav. Och den feedbacken jag får, det är att jag upplevs som engagerande, inspirerande, men också väldigt kunnig och trovärdig inom de ämnen jag föreläser om. Så välkommen att höra av dig om du är intresserad av mina föreläsningar.